Jan Roar Mjölneröd i vanlig ordning när han besöker Årjäng. Då brukar det sluta med seger. Och idag presenterar han nummer 5, Jörneborken, som tog sin fjärde seger i sjätte starten. Och vi får höra lite med han här vad han säger om Jörneborken, som han äger också själv. Och misstänker att du har fått upp också. Ja, det stämmer. Så vi har gjort hela, allt med han hela vägen. Och speciellt för dig också, många gånger när du kommer till Årjäng så brukar jag sluta med seger. Vad säger de just att besöka Årjäng med dina fina kallblod? Nej, det är ju hållit på sin mål hela vägen, och det är ju lite trist nu att vi går mot hösten och sånt, och att jag är på slutet med Årjäng, men vi kommer igen till våren för jobb och tar nya tag då, så får jobba på en fin vinter. Du, Jan Roar, idag är det ju familjedag, det är barnens dag här på Årjängstravet, interjaktdagen. Hur började du med travet? För jag ser ju vissa likheter. Jag tänker temperamentet är lite likt där, som till exempel ponnyserna de får prova här borta, som kallbloden. Stämmer det? Ja, jag har inte varit så mycket bort i ponny, ska vara ärlig. Jag har haft ett patrull till min datter, och det var inte någon enkel uppgave att finna någon som fungerade där. För jag syns de var vanskligare än en vanlig kallblodstravar, men det är väl forskjell på dem också. Och när det är svårt, då lär man sig mycket ju. Kan det vara en god väg att gå för att komma in i sporten? Ja, så absolut. Och du lär dig mycket. Och det är ju bara att börja och komma igång. Så lär den hela vägen, visst när jag är intresserad av att lära. Och det är ju en stor fördel. Hur långt kan den här gå då? 5 Mjölneborken som bara är 3 år. Ja, jag är väldigt spänd på den. Och tror väl han ska ha gått en vinter till. En aktion, och det stämmer inte helt under ända. Han tränger en del krafter, men han är väldigt effektiv när han gör det han ska. Och sånt. Så det ska bli moro att se på till sommaren igen. Du, Jan Roar, du kommer ju tillbaka kanske lite senare här. Sveinfrost som ska ut i kallblodsmästaren. Han har jobbat ihop poäng nu och pengar under året just här på Årjängstravet. Och i åttonde loppet är han tillbaka i finalen. Har du några förhoppningar med 8 Sveinfrost, ska jag säga? Han varmar fint och sånt, och allt verkar grejt, men han vippar ju akkurat 20 meter längre bak, så det följer väl att det blev lite dumt för hans del, så jag tror vi må vara förnöjda med bäst möjlig premie där. Grattis till det här! Tusen tack!